tre eller fyra fläskbollar, Patrik? Tre, tack. Vi ses imorgon. Ja, för fan, hej då. Jag har goda nyheter. Ni ska få lite extra hjälp. Tre stycken praktikanter. Gunilla, ska vi inte låta praktikanterna få servera lite? Annika, de är för dåliga. Ja. Idag såg jag en Audi Q7 på väg hit till jobbet. Praktik för i helvete. Det här är inte ditt jobb, Miffo. Ska jag be om ursäkt för att jag inte vill ha dem i mitt kök? Det finns två sorters människor. De som slänger mat. Och de som inte slänger mat. Kan jag få en cigarr? Hatar du kommunen? Ja, det gör jag. Du glömde köpa in en burk sardiner. Ditt jävla kommunluder. Hej då!